Andreas Toft, nå det en stund siden vi snakket sammen. Sist vi snakket sammen så hadde vi akkurat tapt 3-5 for Narvik. Og så fulgte det en match på søndagen som ikke var spesielt positivt, som vi rett og slett, vi i Vikings TV, ikke orket å kjøre intervju etter matchen. Det ble 1-10. Hva vil du si om den matchen der? Nej, alltså det är lätt att se att man bara ska glömma den kampen, men man kan ju inte det heller. Alltså vi må ju vi snackar ju mycket och länge på måndagen för träning att det vi satte oss själva i en situation som jag tror alla hade lite ont i magen på kvällen på söndagen efter den kampen. Helt fram till vi hade nästa träning för att tapa 10-1. Alla som driver med idrott, de vet att hvis du tapar med stora siffror i en kamp så mår du inte bra. Och ja, det var lite det vi snackade om. Det är ingen, även om vi Norvik är ett bra lag och allt det där. Och vi, fick ju, vi gjorde en bra kamp på lördagen, tappade 3-5. Fick lite skador, men samtidigt att tappa 10-1, det är ju ingen som syns det var något hygglig. Varken oss spelare eller alla som är och ser på frivilliga eller hela klubben mådde ju säkert dåligt. Så det är ju bara att beklaga. Ja, og så ble det jo da tatt noen tak, og så kom Ringerike på besøk her på lørdagen. Det så lenge veldig stygt ut, og en andre periode der, hvor vi taper 1-5. Sluttresultatet blir jo ikke så verst da, det blir 4-6, men hva vil du si om matchen vi spilte her mot Ringerike her på lørdagen? Ja, vi hadde jo en plan, vi hadde jo trent hele uken etter Narvikskampen og forberedt oss kampen mot Ringerike. Så vi hadde jo en plan hva vi skulle gjøre, jeg synes i første perioden så holder vi oss lenge til den planen, även om vi blir ju extremt hårt pressade. Det är ju mycket spill i vår egen zon, men jag syns ändå på något sätt så håller vi dem lite på utsidan och allt det där. Så får de ju ett mål, 1-0 målet, det hängde väl lite i luften. Det kan jag ju erkänna, men de fick ju det rätt så sent. Jag tror det var 2 minuter igen, bara 2,5 på den perioden, så vi följde ju ändå att nu har ju första perioden avklarad och nu får vi försöka ut och ta lite mer initiativ i kampen. Och det skedde ju icke. Det var ju mer så Ringerike skruvade upp tempot ännu mer och så fick vi ju massa utvisningar och så tappade vi den perioden då 5-1 och det är ju inte bra, alltså det är ju de två första målen, det första målet i första perioden och de två första målet då i andra perioden är ju sekvenser som vi har tagit upp på videon där Ringerike är bra som vi måste försvara oss på. Så det är de tre första målen vi släpper in är ju ting som vi vet vill komma. Man är där, men ändå är man inte där 100% istället. Och då blir vi straffade mot ett sånt bra lag som Ringerike. Och släpper du in tre sådana enkla mål så är det ju vanskligt att vinna kampen. För då är du liksom ligger nästan på ryggen allredan där. Ja, och så kommer ju ganska starkt tillbaka i tredje perioden här då så plötsligt sker det något, det är nästan som om det har slått på en bryter i pausen här. Vi börjar att spela. Det kan väl hända också att Ringerike går sig lite ner. Men vi kan väl inte komma utom en situation som har blivit diskuterat och som fortsatt blir diskuterat, mål eller icke mål. Hur ser du den situationen? Nej, jag ser ju att först och främst ser jag att det går om gör det väldigt bra i egen zon och håller i pucken. Och ser upp istället för att bara kasta iväg pucken som vi har mast mycket på våra forwards så att de inte ska göra. Så han håller ju pucken och driver pucken ur egen zon och så kommer ju Hundsnäs perfekt bortre forwardlöp. Gorm chippar ju pucken bak dems bäck så Håkon kommer in i fart och så blir det en 2-mot-1 situation tror jag. Där Håkon fintar pass och så skjuter han ju pucken. Pucken går ju rätt in i mål. Och vi jublar ju. Publikum jublar, jag jublar, du jublar, Håkon och de ger varandra en kläm på isen, Ringerike stoppar och spillar i 2-3 sekunder. Och sen är det ingen som blåser. Så det är ju märkligt. Jag har nog aldrig upplevt en sån situation för, men att alla ser att den pucken är i mål, alltså utom de tre som dömer, det är ju lite märkligt. Men man vet ju inte, men som du sa, vi hade ju en bra tredje period. Vi hade ju gjort 6-2. Vi hade väl gjort 6-3 med, tror jag. Och så hade vi fått 6-4-mål. Sen gör vi ett 6-4-mål lite senare. Men hade vi gjort det där 6-4-målet som skulle varit 6-5 så hade det ju helt plötsligt varit tid kvar och kunna kanske ta en timeout och göra någonting helt på slutet. Ja, vi förtjänar väl icke ändå. Om man ser att det hela kampen så var det ju absolut en rättvis seger. Jag kan ju inte säga något annat. Men det är ju synd att det blev på den måten där.
Ja, og i ettertid så kom jo også bildebeviset på at faktisk den pucken her inne, det ligger jo ute på nettet så alle kan se. Men nå har vi spilt, det er vel 15 matcher. Og så har vi vært inne og sett litt på litt statistikk og sånn, som da nå begynner å danne seg et sånt bilde. Vi har ikke spilt ferdig mot Gjøvik, det er det eneste laget vi ikke har møtt enda. Men vi ser jo på altså de special teams da, det som er ganske viktig i ishockey, altså overtall og undertall. Jeg begynner med overtallet da. Der har vi, der ligger vi på en femteplass i ligaen med 19,7%. Hvorfor, altså det er jo et relativt greit tall. Det er vel, de sier vel at så lenge totalen er på 100%, altså boxplay undertall, så gjør det bra. Men hvorfor lykkes vi såpass greit i overtall som vi gjør? Nei, i begynnelsen av sesongen så hadde vi en første rekke som levererte veldig bra i overtall. Det nærmer Statsvik, er det Statsvik, Kalle, Anton, og så hadde vi de to sitterpositionerna hade vi litt forskjellig. Den der rekken der gjorde veldig mye mål i starten i powerplay. Sen dessverre har jo Anton vært skadet nå siste nesten 6 ukene. Men sen har vi vår andre rekke da med Gustav og Tom André, Oselappa og Urinas og Davidsen. Thor har også vært inn og spilt litt. De har jo leverert nå i powerplay. Så vi, den ene femma har fungert i starten och sen har den andra femma tagit över och kanske den powerplay stafettpinnen. Så jag syns ju ändå att vi är ju farliga när vi får powerplay så skapar vi massa chanser i alla kamper. Boxplayen är ju, jag blir lite sån överraskad, jag har inte inne och kollat statistik så mycket, men jag syns ju framförallt att vi har haft generellt under hela säsongen haft ett bra boxplay. Sen är det ju vissa kamper har det ju rasat totalt. Det var ju den 10-1-tapet hemma, då har vi ju 6 mål i undertal. Kampen innan så hade vi väl nästan 100% i undertal mot samma lag. Nu jämmer vi sist mot Ringrike, släpper vi in 6 mål och det är 2 i undertal. Det ena är ju 3 mot 5, jag syns ändå den 3 mot 5 är väldigt bra. Helt på slutet, de orkar ju inte helt på slutet. Och sen så får de göra ett 5 mot 4 mål. Men det är ju ting som är viktiga. Och det du ser med 100% så följer, men ligger du på där runt 20% i powerplay så är jag förnöjd. Men 71, var det 71 i boxplay? Ja, det är 71,2% i boxplay och soleklart sist i ligan. Ja, det är ju absolut inte bra. Men det är ju som sagt, vissa kamper är vi ju fantastiskt på. Det jag tror det är lite sån, vissa lag vi spelar mot, vissa perioder, ja, det måste vi jobba med, absolut. Ja, nå venter jo Ringerike først, nå på førstkommende onsdag, så kommer Gryner til Tønsberg ishall, og så er det to ekstremt viktige matcher mot Gjøvik, en hjemme, en borte. Gjøvik har like mange poeng som oss, 12 poeng. Hvordan ser du på de 4 matchene som gjenstår nå før jul? Nei, det er jo 4, altså det er jo 4, jeg kan ikke si at det er 2 tuffe kamper og 2 lette kamper, for det er det jo langt derifra. Gjøvik er ju, ja, vi begynner først mot Ringerike på onsdag, så vet vi hva som kommer der oppe i Sjongshallen, etter vel Sjongshallen fortsatt. Ja. I Sjongshallen, der er jo Ringerike jæklig bra. Så det gjelder jo bare, vi må opp på tå igjen, og nu hadde vi jo selv en bra siste period mot de, så vi føler enda at vi har vel litt, ikke overtalet, men vi kjenner enda at vi har, er vi på alle sammen, så kan vi jo gi dem en kamp der oppe med. Grynerkampen blir väl tredje gången vi möter dem i år. Första kampen vann vi borta på Sadden. De manglade ju väldigt många spelare. Nu har ju Gryner stort sett fullt lag ser det ut som. Och det är ju, de slog väl förutsett nu i lördags 9-3. Och det är ju en väldigt stark prestation. Så det blir ju också en extremt tuff kamp. Och sen är det ju Gjövik-kamperna som blir... Det blir som en form av, jag kan inte kalla det seriefinal, jag kan inte kalla det, men det blir en form av bondfinal. Det är ju 6-poängskamper. Det är ju de som vi har, som ligger och jämtar nere med oss. Och det är väl de och oss på förhand som kanske slåss om att inte ta den där sista då kvalikplatsen ner och till negativt kval. Så det har varit lite sånt på förhand hela tiden, så de blir ju extremt viktiga. Samtidigt så är det inte bara att gå in och vinna, vad gör vi heller. De har ju, de slår ju Gryner nu. Hjemme borte, de gjorde, jeg så ikke selv kampen mot Komet, men resultatmessigt så var det vel, jeg tror bare de tappte 3-1. Det er jo et sterkt resultat i halden. Alle vet jo hvor vanskelig det er å spille i halden. Og vi sa jo dem selv her i fjor i kvaliken her hos oss. Altså vi vant, ja vi vant 4-2, men da var vi jo allerede klare begge lagen. Så det er jo sikkert et lag som er, ja, vi må opp i 100 i de kampene nå, absolutt.
Ja, og den matchen vi spilte mot dem her den søndagen, den vel ikke så veldig mye å legge til grunn. Da hadde vel begge lag feiret ganske hardt kvelden før. Men da det jo egentlig det siste vi lurer på nå, da, før jula. Nå det fire matcher igjen. Hvordan, som du sa, Anton har vært borte lenge. Stian Bogen manglet i helgen. Vi manglet Loren Skjønsfjell og Adrian Davidsen. Hvor Daniel Osnedal også ute med hjernerystelse. Hvordan er situasjonen, og hvordan kan, altså kan vi forvente å se noen av de spillerne tilbake før jul? Jeg håper jo Daniel har jo, vi snakker vel at han har vel den uken nå, tror jeg, snakker man i dag tidlig. Han hadde litt problem fortsatt, så det må man ta litt pent med. Og Lorenz snakker jeg nå senest nå før jeg kom opp her i studien her, i studien her hos deg. Så han är osäker på onsdag, väldigt osäker. Kanske till helgen. Anton, förhoppningsvis ska vi pröva han så smått på onsdag och se om det går. Han får nästan bestämma sig på träningen idag och imorgon om det går och spela på onsdag eller inte. Adrian har väl nog minst den uken då ute. Och Stian sliter ju extremt med han också. Han är heller inte tillgänglig från tidigast. Jag tror inte han kan vara klar. Ja, väldigt 50-50 på lördag och kanske då mot Jövik. Ja, nej, men då har vi fått en lite längre status på hur ting är i Tønsberg Vikings akkurat nu, så önskar vi dig lycka till borta mot Ringerike först kommande onsdag, så snackas vi sån om stundes. Tack.